M3, E46, M6, M5. RS4, cab, RS4, sedan, M5. Gallardo, S6, M6, 997 Turbo, GT3 RS, Kleman. Här inne står ett monster. Z06. ML Kleman. Viper. RS4. Ja, han är vid flygfältet. Ferrari 430. Tvåan blir bäst om du kommer ut. Nej, jag tror två. Här har jag en. Testa ett. Är han bredvid liksom? Ja, det är ingen bakom. Färgväxel.
Broken gear from 50 rolling start. Red M6 against Gallardo from M4board.com. Start at second gear. M6 board and M5 board presents standard BMW M6 versus 997 turbo. What's the standard? We're gonna do rolling start for 50 kilometers per hour up to 250 kilometers per hour. And the limiter kicks in at 270 kilometers per hour touch speed. Now he comes to the right of us. Good. Gonna hold 50 here. And I think he might be faster. We'll see. We have 430 versus Z06 Corvette. Håll 50 nära här. Sen så stämplar det vid konen har sagt. Sen så vi röda bilen, bromsar och då når upp i 250. Borde vara. Ja, det gjorde jag med M6an. Nej, det här tog. Ja. Håll 50 konstant. Så skär av här. Där. Jag ser till när jag kan stämpla. Nu kan vi köra. Here we have the Kellners M5 E60 versus the Corvette Z06. We can start from 50 kilometers per hour rolling start, and this has 50 horsepower, around 50 horsepower extra from Kellners with Kellners cams. Rolling start from 50 kilometers per hour to 250 kilometers per hour, and this is for M5board.com and M6board.com. Okay, you're ready, Klaus. At the cones, engine light is flashing, but. It's gonna be all right. Fan, det gick alltså typ igen. Måste ju gått bättre än den andra flytten, ja. Typ. Fort att köra dem mot varandra sen ser jag om det. Fast de snackar något om att han med den röda hade missat växling här på något sätt. Ja, jag tror det. Jag hade också missat den. Ja, here we have the M6 versus the Black Ferrari F430. I'm gonna do a rolling start from 50 kilometers per hour. And this is for M5 board and M6 board. We're gonna do from 50 km per hour to 250 km per hour.
have the 430 again, but with the P500 now. Here we have the Kalanesh M5 versus the 997 Turbo. And we're gonna start from 50 km/h. This is for M5board.com and M6board.com. Here we have some Fanta for our long trip. And here is our driver. We're gonna keep 50 here to race this, but we know it will be a bit faster. After all, this is a family sedan. Floor it at the cones. Det är väl tilltaget broms. Ja, sträcka. Men det är bra. Ja. Here we have the 997 Turbo. Race number 2 versus the Kellner's tuned M5. First race, it was a missed shift. But what he blamed. Yes. We'll see. So it's going to be from 50 km/h to 250 km/h. Still att få en bra start. Here we have the tuned Kellner's M5 versus Porsche 996 911 GT2. Bit modified, other exhaust, other chip. We're gonna do rolling start from 50 km/h to 250 km/h. And we sit in the Kellner's M5 with 550 horsepower and do this for M5 board and M6 board.com.
Skicka Vipern. Att det är, du får ju typ 4 Vipers för den. Vad ligger den på? 520 000 euro tror jag. 6,4 miljoner. Ja, ja, med moms då. Jag tar, flyttar den till vänster. Ja, dit bort jag typ. Utmärkt. Varför kommer du inte kurvan här? Vad fan? Vänta, sakta en. Ja, nu, ja. BMW M6 versus 993 911 Turbo with roof turbo R package. Profit to 250. Rolling start from first gear. Okej, BMW M6 versus BMW M6. From 50, first gear. M6. Identical. Okej, Kalinas BMW M5 versus Gallardo 500 horsepower. Rolling start from 50 km per hour. M5 board.
www.mfi.com. Den tog man med M6-en. Kellners M5 versus Ferrari F430. Start from 50 kilometers per hour for M5board.com. Lite där i högre hastighet, om fortsatte 300 hade varit en annan historia, tror jag. Är det inne här eller? Ja, då är det. Nej. Nej, nej. Här eller? Ja, det går. Så bara hålla 50 till vänster nära gräset typ. Ja, just det. Okay, standard M5, which is Interlagos blue, and then we have the Kellners tuned M5, which I'm sitting in, which has 50 horsepower more, and we're gonna do a rolling start from 50 kilometers per hour in first gear. Den var ju snabbare. Vilket var det, tror du, i skillnad? 5-10 bilängder någonting. Ja. Det kan bli en 6-7, Claes har sagt, när vi kör mot varandra. Ja. Han var det 6 eller? Ja, ungefär 4-5 bil längder. Ja. Han ska åka hem och trimma. Hey, here we have the GT3 R, eller ja, det bestämmer mig själv. Nej, jag tror jag lätt ettan i 50. Vet han det 50, ja. Det tror jag. Thank you.
Vi körde förbi bromsbilen, jag såg den. Vad fan, det var långt bak. Glömde vi den liksom. Nej, det här, jag blev förvånad faktiskt. Jag trodde inte det gick så bra rakt fram. Nej, faktiskt inte. Nej. Det är ju car graphics systemet på, va? Fast det gör ju alltså knappt någonting i effekt. Det är, jag tror från fabriken är så pass lättad och ja, motorn är så pass vältrimmad. Ja, det tog ni nu. Den kan vara... Från 50 km power, 993 turbo versus Ferrari F355. Vad är det där? Nej, håll 50, kör 50, håll 50. 50, 50, sen så väntar vi så här parallellt. Får bara se kapp på dem lite kanske. Sådär. 50. Sen vi, jag ser till visionerna, skär in här vänster, ja. Men det är ingen Ferrari. Nej, det är inte det. It's not how fast you go, it's how you go fast. The 430 with a lot of leather and performance versus a GT2 without any leather. All the best. Det går sjukt bra den här. Det är... Var det mot den röda? Märkte du hur många billängder var mot den röda? Nej, han var före för jag växlade lite dåligt där. Jag var inte riktigt... Jaha, men du tog väl igen dem sen eller? Ja, han låg en billäng faktiskt före sen, det gjorde han. Jaha, för jag tyckte han måste... Det här går ju riktigt bra. Hastigheter den där jäveln. GT2, ja. Ja.
jävel. Start from 50. Hastighet och hålla på att ge. Okej, okay, RS4 versus M5 E39. Hopefully this time this lousy driver can shift a bit more, who's too used to SMG. Okay, RS4 versus M5 from 50.
kör tvåan. Gallardo against M5 standard, both are standard. 50 km per hour and manual gearbox. Riktigt jämnt alltså, riktigt. Man stack, än för man kom in ibland, sen så stack det, det olika växlingspunkter liksom. Det är... Så kører vi mod M6, 50 km i timen, vi ligger i højre spor ved keglen, der giver vi gas. Jeg har ikke set ham endnu. Bare kører, Thijs, det er fint. Nu begynder der at ske noget med M6'eren. Nissan Micra versus BMW M6, both are Ferrari red. Rolling start from 50 km per hour. This will be very interesting. Vi får vänta in honom lite, ja. Hoppas han håller fullt i konerna. Ja, tjuvar, gasa! Okej, vi kanske kommer möta honom här! Åh, oh, shit! Ja, vi kan... bara svaja lite i höga hastigheter. Ja, den... precis, den är... Oh, det kan vara lite knasigt. Eller är det när du bromsar kanske? Eller var det innan? Och här möter vi Mikran. Here we have a Passat 2.0 2.0 diesel. Some kind of diesel. We're gonna do a rolling start from 50 km per hour. With the BMW M6. This will be interesting battle. I think I have to turn around pretty fast.
varvstoppet på ettan. Ja, jag tog in på den lite. Ja, lite på slut. Here we have some of the lineup at the Koenigsegg facilities. We have a carbon black M5 with caramel interior, and here we have the Imola red M6 individual. CCX. At Koenigsegg facilities. Det var motståndare mot keramskivor ganska länge därför att det verkar rätt seriöst. Det är dåligt bättre i dem de kallar. Det är ju det som har varit klassiskt problemet just med keramskivor. Det är ju att gallvärdesegenskaperna är inte bra. De här däremot har vi lyckats äntligen på en leverantör som det är riktigt bra bättre i dem. Men som sagt, många vill ha det. Det blir lättare. Det blir mycket lättare. Och klart, kör du race, liksom kör på banan så är det ju... Hur länge håller de där då? Liksom hållbarhetsmässigt egentligen? Jättelänge, men jag har faktiskt inga... Man byter inte dem utan det är en engångskostnad, 15 000 euro. Effektkurvan är linjär. Det finns ingen direkt effekttopp utan det är liksom ju mer varv ju mer effekt får du ur motorn. Lika som med vridmomentet, det går för effektkurva. Shit.
kör försiktigt. Second gear and DTC active but DTC inactive.
traction